Hej, jag skulle vilja prata med dig om Solens Frihetsparti idag. Som är mitt parti som jag har skapat från grunden. Och jag behöver komma igång och jobba med det mycket mera. För att det har varit mycket diskussioner på olika forum om partiet och vår ideologi. Och hur vi står till olika frågor. Och jag anser att eftersom i Sverige man kan bygga ett parti lite hur som helst. Så kan jag göra mitt parti hur som helst. Det intressanta är att min bakgrund är väldigt intressant för många. Det gillar folk att prata om. Min bakgrund och vem jag är och vad jag har gjort i livet. Och misstag jag har gjort och inte gjort och saker jag har sagt och inte sagt. Och vad jag vill göra och inte göra. Och skolan, hur det gick för mig i skolan med mera. Allt sånt är viktigt i dagens läge. Men behöver det verkligen vara det? Eller är det bara en fars? I min syn så är det en fars. Allting behöver inte vara gjort från skolan. Allting behöver inte vara gjort enligt papper. Allting kan göras på ett helt annat sätt. Bara om man har driven till att vilja göra det. Och det är det jag har haft hela mitt liv. Driven till att göra olika saker. Jag var inte menad till att bli boxare. Det var mina kompisar som höll på med det. Men jag blev boxare. Jag blev en av de bästa. Jag var inte menad till att hålla på med politik. Med tanke på vart jag kommer ifrån. Så det är inte många av oss som håller på med politik. Men här sitter jag med ett eget parti. Och jag tänker bara att det är viktigt för mig att försöka ta mig fram mot alla odds. Mot alla som man kallar hatare och avundsjuka människor. Som inte vågar göra det jag gör. Som gillar att prata om mig. Prata illa om mig. Och se mig i en negativ syn. För mig är det väldigt viktigt att gå fram. Och inte bry mig. För att om jag ska bry mig om alla människor och vad de tycker och tänker. Så kommer inte jag komma någon vart i livet. Då kan jag lika väl sitta hemma och buttra. Så. I mitt politiska parti så har vi hela tiden gått i mitten av partiet. Alltså vi har hela tiden gått i mitten. Tyckt att båda sidorna ska ha rätt och tycka vad de tycker lite och dit. Men jag har insett att jag är en svart man. Jag har insett att jag bor i en vit land. Jag har insett att det finns många som har emot mig på grund av min utfärg. Inte för den jag är. Den jag är älskar många. Men på grund av min hudfärg så har många emot mig. Så jag har valt att ändra om partiet till att gå till en ultrahöger. Hur ska det gå, tänker folk. Ultrahöger. Jo, i och med att jag är svart så tänker jag att människorna som tänker till höger, de ser sig själva som superior. Och är det några som är superior så är det vi svarta. Vi var först på denna jord. Vi var först i många kontinenter av världen, till och med Sverige. Och om man ska gå tillbaka i historia för att se vart vi kommer ifrån och vad vi har gjort. Så är det vi som har tagit det mesta till Europa och massa andra länder i världen. Så därför tar jag flangen ultrahöger. Jag tycker det är intressant att många inte tycker om det. De tycker det låter konstigt. Det kan bara en sjuk människa säga. Men jag anser att det ligger väldigt mycket kunskap bakom det. Och väldigt mycket liksom saker som har hänt i livet. Varav de som är svarta som nu i USA eller svarta som är de rikaste nästan. De har börjat ta över. De har börjat veta vilka de är. Och det har börjat sprida sig hit till Europa. Men här i Europa så sover många svarta och inte inser vilka de är. Jag har insett vem jag är. Jag har insett vad jag är kapabel av. Jag har insett vad jag kan göra. Jag har insett vilken skillnad jag kan göra. Vilken förändring jag kan göra. Jag kommer göra det. Våran valmanifest var att bilda en global union till Europaparlamentsvalet.
Och den globala unionen måste man kunna drömma om. Folk säger det kommer inte bli verklighet, det kommer inte hända. Men jag säger, EU var också en dröm en gång i tiden. Och de som kan Hitlers historia vet att det var Hitlers dröm att forma en union. Och de lyckades göra det. Min dröm är att forma en global union mellan Afrika, Europa, Latinamerika. Få ihop nationerna till att jobba till att bli större, bättre och mer sammansvetsade. Min globala union som jag drömmer om, med Sverige i spetsen, eller Skandinavien i spetsen, är någonting som jag har tänkt på väldigt, väldigt länge. Och jag har kollat i väldigt många olika sätt, olika människor som har levt i historia, hur de har byggt upp sina historier och hur de har avfyrat sina planer. Och det finns en plan för mig till att avfyra det, och det startar med partiet. Jag tycker det är en ganska bra början. Jag tycker det är en ganska stabil sätt att se på saker. Folk kan säga vad de vill, de kan tycka vad de vill. Det, alla tycker ju olika saker. Och jag bryr mig inte så mycket om vad folk tycker. Utan jag gör det jag gör. Jag försöker ta mig fram. Det kanske inte är det oortodoxa sättet till att göra det. Men det är så jag gör det. Och jag tar mig fram. Det är det som är roliga. Jag tar mig fram. Allting behöver inte vara i media. Allting behöver inte vara på SVT-rapport för att man ska ta sig fram. Det finns andra vägar man kan ta sig fram i livet. Och jag har hittat den nyckeln. Det roliga är att vi var två som skulle gå till val på den frågan. Vi fick 70 eller 80 röster på första valet. Det är ganska bra tycker jag. Från att komma ingenstans. Det var så alla partier startade någonstans. Det var så SD började. Det var så Moderaterna började någon dag. Och Socialdemokraterna. Jag anser att Sverige behöver ett helt nytt politiskt skick. Människorna som liksom som sitter i de politiska partierna, de är out of tune. De är inte i takt med rösten som Sverige slår efter. Eller hjärteslaget som Sverige slår efter. Det är så jag tycker. Och det är så många har sett också. Och därför vill jag komma fram mycket mer radikala partier. Vi är inget radikalt parti. Vi är inget liksom radikalt parti på så sätt. Vi kan kalla oss ortens parti. Vi kommer från orten. Vi är liksom de nya generationer svenskarna som har kommit hit. Och vi försöker göra avstamp i historien. Och att starta parti är ett sätt till att göra det. Det är ett bra sätt till att göra det. Jag anser bara att det ska bli skönt att få jobba med politik. Det ska bli skönt att få göra det i min takt. Bygga upp det så som jag tänkt bygga upp det. Det ska bli intressant för mig. Men jag delar med mig av det här för att jag tror många undrar, många frågar, tänker sig hur ska det gå, hur ska han göra. Allting går om man vill. Precis de sakerna som man inte tror går, det är just de sakerna som funkar. Och vi ser vart Europa är på väg. Europa behöver räddas. Jag kan inte sitta och säga att Europa går bra idag. Europa går inte bra idag. Vi är 6 månader in i Rysslands kriget med Ukraina. Elpriserna stiger. Gasen stoppas. Det kommer bli en kall vinter för många. Det kommer bli jobbigt. Jag tror inte nya partier, varken SD eller Moderaterna eller Socialdemokraterna kommer kunna fixa det här. Jag tror inte det, för det ligger inte i deras händer. De styr inte så mycket. Så det kommer bli svårt. Jag säger bara att fortsätt att kolla på oss. Fortsätt supporta oss. Ni vet var vi finns. Ni vet hur vi gör det. Ni har sett hur vi gör det. Det är inte som alla andra hur de gör det. Vi gör det på ett annorlunda sätt. Vi gör det med mera kärlek. Vi är mer öppna till att liksom
vara den nya ultrahögern. Vi är de öppna människorna. Vi är de rätta människorna för att vara det. Hittills har det bara varit 3 människor som har varit det. Man har haft hjärtat på fel ställe. Vi har hjärtat på rätt ställe. Vi kommer gå in i politiken med en anda till att vilja bevisa för folk att det går bara om man vill. Tack för mig.